Hallå! I denna video så ska vi återkomma till tourniqueten och framförallt hur man applicerar den här i ett snabbt och akut läge. Och som jag nämnt tidigare så tar det ungefär 3 minuter för en skadad person att blöda ut om man inte kan stoppa en katastrofblödning eller en artärblödning. Och tourniqueten som bekant då använder man ju endast på armar eller ben. Den fungerar ju inte för artärblödningar i och kring hals, nyckelben, i armhålor, bäcken och ljumskar och så vidare. Där får man använda sig av metoden tamponering. Och den har jag ju förevisat i ett annat klipp, så titta gärna på den också för att bekanta dig med den metoden då. Och innan vi ska gå igenom det lilla testet här där jag förevisar hur jag applicerar den här på under 45 sekunder på mig själv, så ska jag också säga det att jag har ju en lite äldre video där jag går igenom alla delar om tourniqueten och dess applikation då, eller användning. Så jag ska inte gå in så jättemycket i detalj på tourniquetens delar och hur den används i det här klippet, utan det här är mer för att ge lite bra tips och tricks för hur du kan rigga tourniqueten och dess bärande för att kunna applicera den så snabbt du bara kan på dig själv eller på din kamrat om du har råkat ut för en artärblödning då. Så lite kort om bärandet av tourniqueten. Normalt sett när jag kör motorcykel så har jag en tourniquet i mitt traumakit här, mitt motortraumakit, som jag håller på att omdesigna, som jag också har pratat om tidigare. Men nu kör jag med den här buren på utsidan av låret då. Den här kan jag dra ut, öppna upp och så har jag tillgång till hela min traumavårdsutrustning i den här fickan då. Där i ligger som sagt en tourniquet, men jag har också en dowellinda och hemostatiska förband och en annan typ av plattlindad tourniquet som heter SWAT-T, som också ligger här i då, som jag kan använda som avstående förband. Men en tourniquet där i tillsammans med dowen och den andra plattlindade tourniqueten, plus att jag alltid bär en lös tourniquet någonstans på kroppen. Det här traumakittet sitter alltid på utsidan av mitt vänstra lår och då vill jag ha en tourniquet som jag lätt kan komma åt med andra handen. Även om jag kan nå detta tämligen enkelt med min motsatta hand, så vill jag ändå ha en tourniquet någon annanstans på kroppen där jag lättare kan komma åt den med den andra handen då. Så det innebär antingen en benficka på i det här fallet då höger ben, eller en jackficka kanske, eller i vissa fall en ärmficka. Men normalt sett så har den i benfickan, för det är där jag tycker den passar bäst då, kopplat till storleken och så vidare på den. Och som en bonus ska jag säga, om vi ska prata lite mer om traumakittet här, så kan jag fästa en tourniquet i de här elastiska banden som gör att jag har lite snabbare och lättare åtkomst till den än att behöva dra ur den här släden och öppna fickan i sig då. Nu kommer som sagt nästa version av den här som förhoppningsvis blir den produktionsfärdiga versionen. Kommer se lite annorlunda ut, men man kommer fortfarande kunna fästa en tourniquet i de i elastiska band på utsidan här då, som gör att den är lite närmare till hands kanske. Nackdelen där är ju att den blir mer utsatt för smuts och fukt och väta och lera och så vidare när man kör. Så jag skulle inte rekommendera att ha en tourniquet fastsatt på utsidan över tid när du kör, där den blir utsatt då för vädersmakter och så vidare. Så i en ficka är bra. Det är också värt att se till så att du kan öppna fickan med handske på. Så har du en dragkedjeförsedd ficka till exempel, om den inte redan har en ordentlig flärp som du kan komma åt bra med handsken på, så fäst gärna ett litet snöre eller en annan typ av tamp i den som gör att du får ett bättre grepp och kan öppna fickan i den fickan du bär din tourniquet. Benfickor brukar ju kanske ha kardborre med ett större lock eller någonting liknande som gör att det är lite enklare med handskar på. Men det är en faktor som är värd att ha i åtanke när du väljer att placera din tourniquet då. Tourniqueten bärs ju på det här sättet. Den är vikt ungefär en tredjedel med den lösa änden och därefter dubbelvikt. Jag kan ju också, som jag visat tidigare, vika in den här yttersta, lite hårdare delen av flärpen och sedan anpassa längden på den här. Det gör att jag får ett bättre grepp och tag med en handske på när jag ska dra ut den här för att applicera den. Ytterligare ett litet tips som jag kommer förevisa när jag gör det skarpt här, det är att den här andra öglan som är motsatt till öglan där plastveven eller pinnen och den här plastbeslaget sitter. Här kan jag greppa, se till så att denna är riktad uppåt, den tyngsta delen, och sedan slå ut tourniqueten som gör att jag direkt kan trä i armen till exempel då.
om det är mitt ben som är skadat så behöver jag ju såklart öppna hela tourniqueten. Men den här lilla manövern gör det ändå lite snabbare för mig att kunna öppna tourniqueten då. Så vi ska starta igång testet. Jag kommer placera den här i min benficka här med kardborrelock. Jag kommer stänga kardborrelocket. Nu har jag inga MC-byxor på mig eller handskar, men jag kommer ändå försöka göra en rättvis förevisning här då. Och vi ska såklart ta tiden, så jag ska ta fram min telefon här. Sätta timern på 45 sekunder. Jag sätter den så att ni ser den, så att jag inte fuskar och klipper och håller på här i videoredigeringen sen. Utan sätter timern, jag hoppas ni ser. Och det blir ju såklart inget scenario i det här, men vi tänker oss ändå att jag har kört vält. Drabbats av en artärblödning, så jag kommer inte göra det mer tillämpat än så, utan den enda stressfaktorn i det är ju tidtagningen som gör att jag får pröva mig själv lite grann här då. Vilket jag också rekommenderar att man gör när man övar med sin tourniquet. Och jag ska också säga det, kopplat till öva med tourniqueten, att använd alltid en dedikerad övningstourniquet. Använd absolut inte din skarpa tourniquet som du har med dig ut som sjukvårdsberedskap, utan ha en tourniquet som du kan öva med. Den skarpa tourniqueten är att anse som en engångsartikel. Den kommer bli förbrukad efter att du har använt den en gång. Så en tourniquet att öva med kan man använda flera gånger. Men ta absolut inte med den och använd skarp när du är ute och kör då. Så, vi startar tiden och så kör vi. Där är klockan igång. Då har jag alltså fått en artärblödning på min vänstra arm. Jag tar ut tourniqueten, drar ut den. Tar i armen. Med den här fläten, dra så högt tryck som möjligt, ordentlig förspänning här, fäster kardborrebandet så långt det går, sedan börjar jag veva. Det går ju ganska lätt till en början här, med högre tryck, här kan jag efter varje omtag fästa plastpinnen i här. Nu börjar det göra rejält ont här, ska jag bara kunna fästa upp den. Där sitter den i, och där var timern ute. Där hade ju precis hunnit skapa det trycket som behövdes. Och jag var inte riktigt klar med... Ska stanna den här? Stopp. Och jag var inte riktigt klar med alla manövrar i det här. Jag ville ju linda upp det lösa änden och sedan fästa upp allting med den lilla gråa flärpen här. Nu gör det ganska rejält ont här, så jag ska bryta övningen för mig själv. Och... lossa på tourniqueten då. Där. Då är vi ut den. Sedan vill jag återställa den här. En sak att tänka på om man har tourniqueten färdig för bärande så att säga. Eller ordnat för bärande. Att om man dyker in den här yttre, lite hårdare änden, som jag beskrev innan, att förvara den så för att få det här bättre greppet, det är att om jag måste dra ut hela tourniqueten för att till exempel fästa den runt ett ben där jag inte kan trä i den här öglan då kan den bli svår att dra ut. Jag kan såklart rycka här ordentligt, men när den är dubbelvikt på det sättet så går den inte igenom den här plastöglan här. Så ett ordentligt ryck gör att den går igenom. Alternativt att jag för hand då öppnar upp den här och sedan drar ut den så att jag kan linda den runt ett ben till exempel. Så det är en liten detalj i det här. Men jag tycker ändå att fördelarna överväger nackdelarna. Och det är så pass lätt att rycka igenom den genom öglan om man har den dubbelvikt. Så därför kan jag tycka att det är en fördel för oss som MC-åkare att faktiskt kunna greppa den här med handskar på ett enklare sätt än bara den lösa änden. Speciellt då eftersom den lösa änden är försedd med kardborre hela vägen fram, som gör att det kan bli ganska pilligt och svårt att komma åt den här när man har handskar på. Så det kan vara en bra grej att vika den dubbel, men man ska vara medveten om begränsningen i att den inte går igenom öglan annat än om man, som ni såg då, rycker ordentligt här. Sedan så viker jag in tourniqueten igen, återställer den för bärande. Så har jag den i det här lilla platta paketet.
Ska vi köra samma sak en gång till, så ska jag försöka raska på lite så jag hinner göra applikationen helt färdig här innan klockan slår då. In i fickan, stäng locket. Och vi startar tiden där. Nästan 10 sekunder till godo där. Så det gick lite snabbare nu när jag inte distraherade mig själv genom att prata samtidigt. Jag stänger den. Så. Jag bryter övningen och släpper på tonikern. Det är bra tryck där. En viktig del när man övar på det här sättet, om man är ensam eller på sig själv då, det är att verkligen ta ett medvetet break i övningen. Även om det gör väldigt, väldigt ont när tonikén sitter med rätt tryck och smärtan blir värre och värre, så är det viktigt att inte rutinmässigt släppa på trycket själv eller släppa på tonikén på egen hand, utan att göra ett medvetet break som sagt och säga till mig själv att nu bryter jag övningen och lossar på tonikén. Tonikén när den sitter, oavsett om det är skarpt eller under övning, framkar ju väldigt stor smärta. Och i många fall så har man också sett att smärtan av tonikén är faktiskt långt mycket värre än den som själva skadan åsamkar då. Så många patienter har till varje pris velat få loss tonikén eller försöker ta bort den av sig själva. Så om man inte får smärtlindring och sitter med en toniké under lite längre tid, så kommer det vara en fruktansvärt smärtsam upplevelse då. Så därav är det viktigt att inte öva in på sig själv att jag lossar på tonikén på egen hand. För att få den här mentala förberedelsen på att jag själv tar inte loss tonikén, utan det gör läkaren när jag ligger och är redo att opereras då och kunna åtgärda blödningen på ett kirurgiskt sätt. Så det är en viktig poäng att faktiskt ta med sig, och likadant när man övar 2-2 kanske, att kamraten eller du som har satt tonikén på din skadade kamrat säger att nu bryter vi övningen och jag kommer lossa på tonikén. Så att man får den här lilla pausen i agerandet och stannar upp. Skiljer på övning och det övningstekniska förfarandet i att släppa på tonikén då. Så det är en viktig poäng som sagt. Men ändå, övning är väldigt, väldigt viktigt. Som ni kanske såg här, eller som i alla fall jag själv upplevde. Så bara genom att ha en tidsfaktor satt så blir jag lite grann stressad. Och jag upplever att jag blir lite mer fipplig i handhavandet än vad jag normalt sett är när jag inte tar tiden. Så det är väldigt värdefullt att öva under lite högre stress, om det så bara är så enkelt som att ta tiden på sig själv. Och det som jag själv nu upplevde som kanske det mest svåra, det var att när jag hade vevat några gånger på den här plastpinnen, det var att jag, när det blev trögare och trögare, så blev finmotoriken lite svårare. Också på grund av att jag kände att tiden tickar och att jag behöver få klart det här snabbt då. Så det är väldigt värdefullt att öva på det sättet och ge väldigt mycket. Och har man bara gjort det några gånger så är du så långt mycket bättre förberedd än om du inte har gjort det alls då, utan bara bär en tonikén i fickan och hoppas på att du ska rise to the occasion. Men det kommer inte att ske, utan det är otroligt viktigt att öva och bli bekant med utrustningen. För även om den är väldigt användarvänlig som sådan, på det sättet den är utformad, så kräver den som sagt då övning för att du ska bli trygg och bekväm med den. Så det var det jag ville visa i den här videon, och som vanligt, kommentera gärna, och finns det några andra frågor eller funderingar kring tonikén eller sjukvårdsutrustning i allmänhet kopplat till traumavård för oss MC-åkare då, så ställ gärna de frågorna. Kolla gärna som sagt på videon om tonikén som jag har sedan tidigare, där jag går igenom den här lite mer detaljerat. Och som alltid, om du inte prenumererar på kanalen redan nu, så lägg hemskt gärna en prenumeration. Så säger jag tack så länge och på återseende längre fram här. Hej då!